Ofta är det praktiskt att använda bråk när man räknar, men då är det lite bra grejer att känna till. Vi ska titta på den här. Det här är ju en platta och det är 10 rader på den här plattan kan man se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 rader här. Om jag lägger på några lösa sådana här bredvid. Vi tar tre till här. Då har jag alltså 13 sådana här rader med 10 stycken i varje. Jag har ju en hel platta. En hel. Och jag har sen också då 3/10. Eftersom det här, om vi fyller på med 7 stycken till sådana här, då skulle det bli en till likadan platta. Då skulle vi ha 10/10, alltså en hel. Men om vi ska skriva det här bråket i eller beskriva det här i bråkform, så kan vi säga en hel och 3/10. För varje sån här rad är då en tiondel. Vi skulle också kunna skriva på det här sättet. 13/10. Det är precis samma sak som det här. 1 3/10 eller 13/10. Om jag fyller på lite här. Vi gör så här. Vi tar och fyller på med en till sån här. Jag tror att jag får lägga dem lite så här kanske, så de syns i bild. Nej, det går nog bra. Då har vi ju plötsligt två stycken hela här nu. Två hela plattor. Och så har jag lagt till lite fler här. Fyra rader till. Det här kan vi också beskriva på två olika sätt. Antingen ser vi varje rad för sig så här och bara räknar i tiondelar. Då har vi ju 10/10 här för den första hela. Och så har vi 10/10 till där. Det är alltså 20/10 sammanlagt. Och fyra till. Alltså, vi skulle kunna skriva det som 24/10. Varje rad motsvarar alltså en tiondel. Och det är 24 sådana här rader om vi skulle börja räkna alla. Men vi skulle också kunna skriva hur många hela sådana här plattor är det. Och hur mycket sen blir det över till den sista. Alltså två hela, den och den. Men sen har vi ju också 4/10 kvar. Så det här bråket kan beskrivas på bägge de här sätten. Det här kallas för blandad form när vi skriver det så här. Och det här är ju vanlig bråkform.